så Signes begravning på Viktors höjden. Resades ni? Och Gävle hade ju en stor tävling. Men det här var en nationell tävling då med deltagare från hela Sverige. Det var inte bara skidåkning utan det var även skridskoåkning och det var hästsport om inte jag minns fel. Och backåkning i en ny uppförd backa som låg vid Tisken vid Kvarnberget. Dit kom jag och några stycken då hemifrån. Dit för att delta i just tävlingen om ett vandringspris som var skänkt utav artisten Anselm Schulzberg. Det var en tavla som han hade skänkt och med den skulle tävlas emellan Dalarnas socknar. Ja, Anselm Schulzberg, han var minsann känd här i Filipstadstrakten med. Han var mycket känd till och med, bodde i Filipstad sista åren. Vad var ni för deltagare då ifrån Säsnäs? Ja, de som tävlar för om tavla, det kan jag tyvärr inte säga därför att det, mitt minne sviker mig. Det är varför jag och grannens pojker, alltså Carl Larssons pojker var med. Vi åkte utom tävlan på den där 5 kilometers bana. Så vi deltog inte i tävlingen om priset. Jag kan inte säga, jag minns att Herman Larsson hette en och Carl Borg hette en. Och så tror jag Fredrik Thyberg var en av dem, men sen kommer jag inte ihåg fler. Ja, du bodde i Vattrange på den tiden och där gjorde väl någon mer som var med. Någon av Larssons pojker. Ja, de bodde granne med oss. Ja, och pappa det var den kände Viktor Gustafsson, eller hur? Det stämmer. Han var ledare med den gången. Han var ledare. Ja. Ja, kan du säga hur det gick i fortsättning med det där vandringspriset då? Ja, det gick på det sättet att i Falun där segrade Garpenbergslaget. Så de tog alltså tavlan med sig hem och sen anordnade de tävlingen året därpå. Och då gick tavlan till Hosjö som ligger bortom Falun då. Och när de i sin tur då anordnade tävlingen året därpå så segrade Grängesberg. Jag kommer ihåg förresten att där i Hosjö, där blev Grängesberg sist. Men året därpå så segrade de. Ja, sen anordnade de i sin tur då tävlingen året därpå och då segrade vi från Säfsen. Och det var ett lag då som bestod av Axel Stjernqvist, Gunnar Norman, Gustav Stångberg, Georg Larsson, Arthur Larsson och jag. Och vi segrade då och tog hem priset. Far var ledare alla gånger. Alla tävlingar som var anordnade så var han med som ledare. Och när vi anordnade tävlingen året därpå sen då segrade vi återigen. Så att tavlan hänger nu i matbespisningen, som det är, skolbespisningen i Frisberg. Och jag kan ju inom parentes tala om också att jag var inne i Göteborg i en konsthandel. För att de hade en tavla i skyltfönstret där som Schulzberg hade målat. Jag tyckte det var roligt att höra den kasta. Jag var inne och frågade, den kostade 14 000 kronor då. Det är väl 7-8 år sedan. 8-9 år sedan kanske. Den var mindre än den tavla vi har. Så att förmodligen tog den var värd ungefär 20 000 kronor. Ja, skidåkning och idrott överhuvudtaget var väl inte så populärt i Säfsen då på den tiden? Det kan jag nog inte säga därför att det var väl praktiskt taget bara vi som kom ifrån Vattrange som åkte skidor jämt. Det var till och med så långt så när vi kom åkandes fram till Frisberg ibland så smedade de med oss och kallade oss sportidioter. Och det var ju inte så roligt alla gånger till var sedd på det där sättet, men så småningom så vängde den sig vid det där och så småningom gick så den där inställningen bort också, så det blev väl annorlunda med åren. Men jag vet ju att utav mina skolkamrater var det en del som åkte skidor, men de tog aldrig skidorna med sig fram till skolan utan de ansåg att det var liksom skamligt att åka på. Nej, jag kunde inte vara rädd för sabotage till och med. Det hände till och med att vi fick gå, när vi var inne i affären och handla, att vi fick gå och leta på våra skidor. Jag kastade dem bakom några uthus eller sådär. Men det var, vi brydde oss inte om det heller. Vi tyckte väl att det var
detsamma. Det är klart att det var ju ett visst motstånd mot idrotten under min tid i Sälsnäs, och det var 1932-1950. Det var ändå ett visst motstånd ifrån en hel del håll, men det klart, idrotten hade ju då blivit slagit igenom och blivit, vad ska vi säga, godkänd och erkänd, så att det var ju inget stort motstånd, men det var, man tittar lite snett på idrottsutövare från vissa håll åtminstone. Ja, sen fortsatte det där. Men om vi skulle ta då vad du tror, var fick du inspiration till att bli skidåkare, idrottsman överhuvudtaget? Ja, det berodde helt och hållet på far. Jag vet inte var han fick sin inställning till skidåkning. Han åkte ju skidor förstås så långt tillbaka, jag minns så långt förut också. Ja, han var ju skogvakter. Han var skogvakter. Åkte skidor till skogen då förstås. Det gjorde han, och han var väl en föregångsman då på det sättet, och han, det var så att han la upp skispör på vintern och vi tävlade på det där. Han tog 10 och vi åkte då, vi som, så fanns det andra. Jag och mina bröder så småningom när de växte upp, och grannpojkarna, och även någon gång så småningom när ni från bygden också kom dit. Ja, det är grannpojkarna, det var den här familjen Larssons pojkar. Ja, det var det. Så han som sen blev polis i Säfsnäs, ja. Georg Larsson. Och så Artur Larsson som var ju, ja, han var ingen idrottsman i vuxna år, men han var känd som målare i alla fall. Ja. Deras far var ju den på den tiden ganska välkända C.J. Larsson som gjorde skidor. Ja, och han sålde över hela Sverige. Ja, sen blev det ju alla fabrikörer i stor skala. Precis, det. För det var ju en vallafabrik vid Fredriksberg under min tid, hela min tid så fanns ju den fabriken i Fredriksberg. Ja. Och det var ju det här märket Hux Flux var väl kanske mest känt över landet, men det var ju många andra. Beroende, det måste ju vara olika sorts vallor för olika fören, och det hade de. Ja, det var ju så att han var ju i alla fall ganska känd. Jag vet att han talade om en vår att han har gjort 120 par skidor och sålt. Han gjorde skidorna för hand. Alltihop. Han högg virke i skogen och fick det hemfrakta och tälja upp virke. Jag tycker att jag vill berätta en sak som inte hör hit så mycket, men som visar hur förhållandena kunde vara då. De bodde i ett rum i grannstugan. Det var far och mor och Georg, Arthur, Alice och småningom. Och så kom det väl ett par bröder till efteråt. Men det låg alltså värmlänningar, Frykstadingen låg på vintern och körde timmer och virke då till fabrikerna. Det fanns inte utrymmen för dem att bo på annat sätt än de skulle hyras in i stugorna. Och det var så att hos Larssons, där var det inkvarterat 2 stycken bröder, värmlänningar. Och ibland var fadern där också, de var 3. Larsson hade huvudbänken vid den ena väggen. Och sen hade de ämnen till skidor in i köket också. Där stod en av pojkarna och täljade upp dem, grovtäljade dem liksom. Och så var det 2 värmlänningar som skulle laga mat på spisen gemensamt med familjen. Kom in med blöta kläder och blöta skor. Och när det var kallt och vinter så kom de in med seldona också som skulle ligga inne för att det skulle tina upp dem. Allihopa de där bodde i ett rum. Och jag har många gånger funderat på hur det skulle, vilka förhållanden det skulle vara. Hur de skulle överhuvudtaget kunna stå ut med. De talar om miljö nu för tiden, men det var det väl frågan om egentligen en ganska hård tillvaro. Ja. Ja, sen hur var det nu? Din faran var ju uppväxt i Mörtkärn, alltså här på Värmlands sidan. Och mamma var från Solbergshöjda i närheten av Fredriksberg. Alltså du har både värmländskt och dalskt påbrå.
kan man säga. För släkten på farsidan var väl klart ifrån Värmland tidigare med. Det var det. Ja. Jag tyckte tala om Mannekhöjda med, vad det din... Farfar bodde i Mannekhöjda innan han flyttade till Mörtskärn. Och tidigare, han var väl född vid ett ställe som heter Jonstorp. Bortåt, vad heter det nu, Dalkarshyttan. Ja, Dalkarshyttan. Ja, det heter det kanske. Ja, det är alltså. Det var han född, ja, det... hans far bodde, han bröt stället nere. Det är inte långt ifrån det första. Det är inte långt ifrån det första. Nej. Ja, i alla fall så det där framgångarna då i början på när du var barn eller skolbarn, skolpojke. Du fortsatte och tävla och var med på skidor. Ja, och träna i frågan skidor. Och sen hade det väl hänt åtskilligt. Och du har varit med på åtskilliga tävlingar innan du var med på SM. Svenska mästerskapen i Filipstad 1924 var det. Ja. Det vore roligt om du talade om lite grann. Vi kan ju ta lite grann om vad du var med på under tiden innan du fick den där fullträffen. 1907 så var det en tävling i Karlstad. Jag vet tyvärr inte hur den var anordnad. Det var, jag tror det hette Värmlands stads skidlöparförbund som anordnade den tävlingen. Och dit var vi hemifrån. Min syster och jag och flera hemifrån bygden. Där åkte jag utom tävlan på 10 kilometer. Ja, då var du väl 10 år då vid det laget. 1907 så var jag inte mer än... 1907, 1908 var du 10 år. Jag fyllde i augusti, fyllde jag då 9 år, så jag var 8 år. Aha. Året därpå så var det en tävling i Filipstad anordnad, samma sorts tävling, samma förbund antar jag som hade anordnat den. Och där åkte jag 20 kilometer utom tävlan. Det var en ruskig dag för det var kallt. Det var en del av de som också förfrös sig. Och sen var vi i Orsa. Det var en distrikttävling i Orsa och dit var vi hela sällskapet hemifrån. Både min familj och Larssons familj var där och tävla. Sen minns jag inte 1911, så 19, året efter efter Orsa så var vi i Mora på en tävling där också, allihop. Och det var första gången tror jag som Strål-Lars kom fram i rampljuset. Och sen 1911, då var det en tävling i Insjön där vi också var med. Då hade far kallat ihop fler av bygdens, det var ett par stycken, en timmer hugger och en timmer körare som var med också, som har fått låna skidor och var med och tävla. 1910 var jag med till Norrköping, det var anordnade en tävling som hette Östgötaspelen. Och dit var vi härifrån då, bröderna Karlberg och John Dahlberg, och så far och jag och åkte dit. Jag tävlade där utom tävlan på 3 mil. Det var väl då en lång sträcka förstås. Jag minns väl att jag var lite trött första varvet. Vi åkte 2 varv. Men det var ett sådant hejande när jag kom fram och varvade, så jag kom efter iväg igen. Jag kom mycket riktigt fram och ingen skada tog jag. Det var dåligt före, det var vatten nästan på sjöra. Ja, sen... Fick du någon placering liksom på det eller? Jag var inte sist. Nej. Nej, men du... Du fullföljde loppet i alla fall. Fullföljde loppet, du vet, ja. Att jag var då 10 år bara. Ja. Så att, när jag var 11 år. Och det var ju en lång sträcka, men jag var tränad, för vi åkte ju skidor jämt fram, vart det skulle ja, inte bruka. Ni hade ju en halv mil till Fredriksberg förstås. Ja, 8 kilometer. Ja. Åkte ständigt på skidor på vintern, utom det som vi då tränade. Mm. Så det var inte brist på kunnande. Nej. Ja, sen då? Minns du någon, om du tar någon tävling som du särskilt minns där du vann eller placerade bra och sådär? Under, när du var, ja, under tiden sen. Ja, 1917 tävlade jag första gången då på DM. På 3 mil.
i Falun. Då var jag tvåa. 1918 var jag och Georg Larsson till Sundsvall på SM. Där lyckades vi inte så särdeles bra, men det var ju delvis sant på att det var kristiden var inte slut och vi hade väl knappt med proviant både hemma och borta. Så att vi var nog inte i någon särskild kondition det året. På DM minns jag inte riktigt. DM var i Rättvik. Det var jag fyra. 1919 tävlade vi på SM i Falun. Och då var det väl också med större eller mindre framgång. Jag minns inte riktigt min placering. 1920 låg jag inne och exercerade, så jag kom hem då och så strax efter gick tävlingen i SM i Bollnäs. Och jag minns inte placeringen heller, jag har glömt alltihop av det, men vi åkte, då tävlade jag för Ludvika, jag och Stångberg som var hemifrån. Och då placerade vi oss som tredje lag. Mycket på grund av Stångbergs fina åkning på sista sträckan ifrån Söderhamn och inte Bollnäs. Han var tvåa i tid efter Anders Persson som var ju samma år var tremilsmästare. Var Stångberg lite äldre än du, han? Han var 3 år äldre, ja. Jaha. Ja, sen detta var 1920. 1921 gick SM i Boden. Då så verkade det som att jag har liksom kommit i fatt på något sätt. För att då lyckades jag placera mig som fyra på 3 milen och det var ingen dålig konkurrens på den tiden direkt. Nej. Jag var bara några sekunder efter Albin Lingvall från Holmsveden. Han var väl ansedd som en av de bästa som fanns. Anders Persson från Bollnäs vann och Erik Winberg från Östersund var tvåa. Det var bara en minut som skilde oss allihopa fram. 1922 var Nordiska spelen i Stockholm. Ja, och det var det året som Vasaloppet gick första gången. Ja, det var det. Och då framgick det ut och allting att det fanns gott om skidlöpare över hela Norrland och mellersta Sverige. Ja. I synnerhet där uppe från Norrland. Ja, det gjorde visst det. Men det där tävlingen då på 3 mil på Nordiska spelen, den var också, tyckte jag, en framgång. Jag bröt en skida. Men jag lyckades i alla fall att placera mig som 8:e man på 3 milen och det var tillsammans med finnar och norrmän och svenskar. Det var det året som Utterström vann sitt första svenska mästerskap. Jaha. Som en egendomlighet tycker jag kan säga att det var egendomligt att se hur mycket överlägsna finnar jag var. Den som vann 3 milen, han hette Vuorinen. Han var 6,5 minut före våran svenska mästare på 3 mil. Yes. Uh-huh. Och jag själv var 9 minuter efter honom. Jag var 2,5 minuter efter bästa svensk. Bästa svensk. Uh-huh. Men då har jag bröt i skidan och fick låna en dålig skida som inte passade. Mm. Det var ju liksom en framgång tyckte jag. Uh-huh. 1923 var jag på skolan i Gammelkroppa. Då var jag uttagen till Holmenkollen, men det var misslyckat. Jag var ju i Holmenkollen också 1922 när jag kom ifrån Nordiska spelen. Och då var det ju också dåligt. Det var nästan rum för ett kapitel att tala om hur utrustningen var och hur förberedelserna var och alltihopa. Det kan vi inte göra nu. Var det Säfsnäs IF och för då? Ja, för Säfsnäs IF. Jaha. Men jag har varit äldste, jag var alltså bästa svensk. Stolt ifrån Boden var 18 man och Georg Larsson var med. Han var 30, någonting på 30. Jaha. Det var mycket svåra förhållanden det året. Ja. Det framgår av att skikungen Torleif Haug som hade vunnit så många 5 miler förut, han var inte placerad alls därför att han hade valla fel, liksom vi. Men då kommer vi fram till 1924, då lär du tala om hur det gick till kring det här SM som då gick i Filipstad. Ja, jag kan väl berätta lite utav... Du tävlar fortfarande för Säfsnäs IF. Ja, det gjorde jag. Men
det är värt att berätta lite grann. Jag hade plats då i Silken. Det var ett ställe som låg ganska långt bort i skogen. Ja, Silkestam, det vet nog hörarna. Det är från östra Värmland var det. Ja, men Silken ja, ligger ja, Silken, det, två det, mil därifrån. Ja, jag, det att på skogen. Mm. Jag hade mycket arbete och hela fredagen stod jag på sjön och tumma timmer. Halva lördagen stod jag på sjön och tumma timmer. Och sen åkte jag på skidorna 7 kilometer hem och klädde mig och åkte skidor till Nittkvarn. Där mötte en kollega mig med sin motorcykel och så tolkade jag efter den cykel 16 kilometer ut till Hörken. Och när jag kom dit så var jag alldeles delfrusen. Jag var i svettig när jag började den där tolkningen. Då hade jag med mig en flaska med choklad som jag skulle ha värma upp mig med. Och så var jag så valhänt så att när jag skulle ta upp det tappade jag den i perrongen och den sprack så jag fick ingenting i mig. Så åkte vi till Ludvika för där skulle vi tävla på söndagen om ett andningspris som jag hade 2 inteckningar i. Stångberg hade 2 och jag hade 2. Och vi skulle alltså då slösa vem som skulle ha det där priset. Och när jag kom upp på morgonen så hade jag som en klump i halsen. Jag tyckte jag fick ingen luft och det resulterade i att jag misslyckats på den där åkningen. Stångberg han tog hem sitt pris. Det var ett horn med beslag på ett fint pris. Och ja, jag missvinnade inte honom priset. Sen så på måndag då for vi till Filipstad och där skulle vi tävla på tisdagen. Och hit till Filipstad kom vi då och började väl med förberedelser då lite grann. Vi vallade väl och rustade på alla sätt. Och på morgonen var jag upp ganska tidigt och var ute och gjorde en provsväng för att det kom en ny snö och var ganska kallt. Det var svårt med vallningen. Men jag hade med mig från Norge så hade jag med mig någonting som heter Bratlis skismoning. Och den var inte så vanlig här i Sverige på den tiden inte. Och det fanns inte så mycket kallvaller överhuvudtaget här i Sverige. Utan den typen som kom sen. Jag var ute och provåkte och tyckte att det gick ganska bra. Och det gick väl så också då. Jag lyckades där till slå 2:an John Lindgren från Umeå med 37 sekunder. Då tappade jag en stav i sista berget som vi åkte ut för. Jag vet vad det heter som ligger väster om Filipstaden. Ja, Klockarhöjden kanske. Ja, det var en lång backe, lång med backe och staven fastnade. Det är väl dammshöjda där med. Vi kom ifrån Brattfors. Ja, rätt över det är dammshöjda där också kom ni över Klockarhöjda då. Det. Jag vet inte, det var långa med backe. Ja, det. Och upp på tappen där stod Haldo Hansson och Erik Verkmäster vill jag minnas. Och Verkmäster gav mig tiden. Han sa att jag hade bra tid. Och det morskade väl upp mig lite. Så jag kastade mig ut för den första backen där. Och så skrev de sen då i Idrottsbladet att det syntes att jag har varit i Norge och åkt för att jag behärskar utförsåkningen bra, men om de har sett en sådan generalrova som jag satt med när jag var ur deras åsyn så hade de väl inte kastat på så mycket superlativer. Längre ner så fastnade en stav i en gran och där ryckte av mig. Handremmen lösnade så jag fick bara den i näven. Och jag åkte en bra bit ner innan jag kunde stanna och så tänkte jag då, ska jag vända mig och ta staven? Eller ska jag tippa att jag får en stav längre ner. Men jag tog det sista alternativet och åkte ner. Där stod det en yngling där när jag kom ner på Gärde så jag fick låna en stav. Har jag väntat och tagit min stav så har jag inte... Jag har inte varit ner. För det var så mycket... Jag har dröjt en minut ungefär. Hör du, minns du vad målet var då på den? Målet var alltså där så ungefär där som... Storbron och Karlhytta, vet du var det är? Ja då, men det är ungefär som vägen går ut till industriområdet efter Karlstadvägen. I närheten där. Om du åker Karlstadvägen ut så går det en väg till vänster där som går ut till industriområdet. Ja, en alldeles ny väg. Så Karlstadsväg. Ja, nu är det att märka att det här är nya vägen, landsvägen. Ja. Så att målet var till vänster om gamla vägen, ut på Gärdet. Ja, det kan jag förstå. Det var inte långt från Färnsjön då. Det var det nog inte. Nej, det kan det ju inte ha varit.
Ja, hörru, jag var faktiskt i stan och tittade på starten på den där tävlingen. Och nu minns inte jag om det var 3 milen, men jag minns att jag tittade på när prins Gustav Adolf startade. Med flera förstås, men jag var ju intresserad av en prins, hur den såg ut när han startade. Minns du vad han deltog i för en tävling? Det kan jag inte säga, men det var väl skolungdomens tävling antar jag. Ja, det var nog ingen, inte 3 milen, det var ju 3 milen det här som ja, var. Ja, 3 milen, nej det var inte den han åkte, utan det var väl skolungdomens tävling. Det var väl kanske 15 kilometer eller någonting. Den tidigaste stilen. Ja. Jo, det minns jag än idag hur han såg ut i ansiktsnunan när han startade. Ja, han var ju dock... Han var dock med och deltog i tävlingen. Ja, han var nog ganska bra. Ja, jag har sett fotografier av prins Wilhelm som hoppa i tidernas morgon. När de hade en bakåkning i Fiskartorpet. Ja, han som var för stor och lång. Ja, och sen, ja jag tror det var han. I varje fall den här prins Gustav Adolf, han var med och hoppa i bakåkning. I Filipstad? Nej, i Fiskartorpet. Jaha, men i Filipstad var han nog inte med. Nej. Det var väl backtävlingar där med. Ja, backtävlingar. Det var jag nog inte med på den gången att titta på. Men... Nej. Men jag har ju varit med andra gånger. Jag har ju varit med när SM senare gick i Filipstad när Mora Nisse till exempel var med. Filipstad hade ju en bra backåkare i Torlöv. Ja. På den tiden. Ja. Jag tycker det vore intressant om du tar an lite grann om din far, vad han höll på med. Han var ju känd som en verklig kulturpersonlighet i Säfsnäs. Och om vi tänker på vad han tittade efter och undersökte i skogen till exempel. Ja, det var ju så att han var först och främst jägare. Det var jakten som var hans huvudsakliga intresse, utom tjänsten. Tjänsten på den tiden när han började, eller i början åtminstone av hans tid i skogen, var ju inte så krävande. Det var ju mest körning och lite granna timmer och annat högg väl också. Ända till dessa fabrikerna, när sulfatfabriken kom till i Frisberg, då blev det ju mycket virke till den som skulle huggas. Ja, jag vet inte om vi har talat om att han var skovakter han med, men det var han. Han var skovakter och han flyttade till Vattrangen 1884. Sen han har gått genom skogsskolan i Tierp och haft en kort tid uppe i Ångermanland som extra skovakter. Och så bodde han i Kvarnberget bortom Tyfors också en tid, men så fick han platsen i Vattrangen. Utan det att han var intresserad av jakt, så var han ju intresserad av andra saker. Han spelade väl lite grann, till exempel. Han spelade fiol, han spelade klarinett och han spelade en annan liten flöjtliknande sak som heter flagolett som han köpt. Han brukar sitta på farstubänken ute en samma kväll ibland och spela klarinett. Och de sa folk som bodde i Höghöjda, som var väl åtminstone... Det är borta Gravendal det. Ja, åt det hållet. Ja. Men det var väl åtminstone 4-5 kilometer hemifrån. De påstod att de hörde under samma kväll när vinden var lämplig, så hörde de när han satt och spelade. Det var ju en sak. Han klunkade väl lite på piano, minns jag, när jag var liten, och sjöng en stump också. Hade ni piano? Vi hade piano. Aha. Och sen för övrigt så började han ju med fotografering utav djur i skogen. Han fick skaffa kameran en gång 1905, skulle jag tro. Det var en enkel kamera, men användbar i alla fall. Och den fotograferade han med då djur i skogen. Han gillade upp den där vid fågelbon, hökbo, vråkbo. Och hade en tråd från boet då och ner till den där skygg där han satt och drog i tråden och alltså exponerade. Han fotograferade berguver i bo och berguver ungra och så vidare. Du talade om en lom en gång, minns jag. Ja, han fotograferade en lom. Att han lyckades fotografera den till och med. Det är så att lommen bygger alldeles bredvid vattenbrynet, därför att han har dåligt ställt med fötterna, sitter i bakändan på kroppen och han kan inte gå något vidare, utan han har svårt att ta sig fram. Alltså måste han ha sitt bo i närheten av vattnet. På en tuva som ligger alldeles öppet,
Så han hade mycket besvär med att gilla sin kamera då, så han fick en bild av lommen på Bo. Den var, på den tiden när han tog de där bilderna, så var det väl ganska enastående. Han hade förbindelse, skriftlig förbindelse med Bengt Berg bland annat, och fick beröm av honom för sina bilder. Han, det var en annan naturmänniska också som han hade förbindelse med. Jag kommer inte ihåg vad han hette, men han var tämligen välbekant i alla fall. Det var inte Brem. Nej, det var inte Brem. Hans bilder sålde vi sedan han hade dött till Svenska Jägarförbundet. Vi överlät den för ett billigt pris, för vi ansåg att det var i rätta händer där. De bilder alltså, som var tagna i skogen, som var någonting med. Var inte han ute och talade om sådana där upplevelser och iakttagelser från skogen? När han blev pensionerad sen, då får han runt. Han hade tamberghjul som han använde och sköt kråkor för. Det vet väl de flesta hur det går till. De sätter uven på ett gärde eller i närheten av en sopstation eller något sånt där. Sätter upp en pinne och binder fast uven där, och så när kråkorna kommer för sen, så blir det ett förfärligt liv mellan dem. De är ju ilskna på uven för att han tar ju dem i gryningen när de sitter på nattkvist, så kommer han sopande och hugger en kråka. När de är i luften då är han bet, då kan han inte ta dem, och därför far de runt och skränar och skriker, och så satt far de med bussar och sköt. Den ena efter den andra. Det gjorde han på många ställen. Han var runt omkring i Bergslagen. Och så höll han då föreläsning om djur och djurläten och så där. Mest för skolungdom. Men han talar väl andra lokaler också. Jag vet inte så riktigt så väl var han var, men Filipstad var han. Och han var då i Karlstad för under min tid där, så. Så såg jag ju affischer. Jag var inte på den där tillställningen, men jag såg att det stod att han föreläste på någon, i någon lokaler under min... Det troligen var det 1925 eller 1926. Kan nog stämma det, för han blev pensionerad 1925. Jaha. Han for ju även upp på Dalarna, och det hände ju en sak för en gång. Han hade en svåger som bodde i Vika, strax hittade Mora alltså, en station efter järnvägen. Då han hälsade på den, och sen då satt han, band han uven fast vid staket utan. Det kom en dalkär där gående efter vägen och fick se uven, och han löpte hem efter bussa och sköt. Ja, det var... Jag kan sticka in med en historia från Sundborn när vi bodde där. De här våra pojkar, de var inte så gamla, det var, de var 16-17 år och hade varit i stan, alltså Falun, på kvällen. Jag hade hört talas om, jag vet inte om jag har sett den förut, en tamrev som fanns där alldeles intill. Och när pojkarna kom hem halv elva eller elva tiden en kväll, då, det var mycket ivriga och var och verkade mystiska. Jag tror, sa den ena utav dem, att vi har en räv med oss. Det är en som går strax ett par meter bakom oss och följer oss var vi går. Och jag har ju hört talas om räven. Jag gick ut och tittade. Han var kvar utanför dörren då, så vi ställde ut lite åt den till äta. Sen tyckte jag faktiskt, och det var nog fler som tyckte, att det var lätt när vi fick höra att de jägare som bodde i närheten där, de hade fört ett förfärligt levern innan de så småningom kunde skjuta räven där bakom en lada där. Vi tyckte allmänt att den där räven, kraken, kunde ha fått gått där, tam och snäll som han var. Det finns olika sorters jägare. Det var ju andra saker med far. Han var vinterbadare. Det är ju inte så märkvärdigt, men han hade höghörd i bäcken. Och varje söndagsmorgon brukar han ta på sig och gå ner och kryp ner i det där hörnet. Det är ju många fler som idkar den där sporten. Ja, inte det många, men det är väl... Det finns det, jo då, det finns väl olika. Ja. Det hände, han var väl ganska så okänslig för strapatser. Jag vill berätta en sak som hände när han bodde i Strömstad. Det var en kärn bortåt Pansertorp som hette Hedkärn. Där fanns det sik. Och då var han där och fiska.
Den låg i närheten av Pansartorp och där var Gustav Stångbergs skovaktare vid det laget. Så han gick upp till handen först då och skulle liksom, de skulle prata och far ville igen prata. Det drog ofta på tiden för honom, om han hade någonting att uträtta så blev det sent. Och så även den här gången. När han kom ner till Tjärn och skulle lägga ut nätena så var det mörkt. Han hade en eka där som var inte så tät. Men när han började i mörker och lägga ut nätena, då fick han ju plaska med en åra då och så släpp ut nätena. Den som har försökt på det viset vet ju att det är ganska vanskligt, åtminstone i mörker, till skötan den där saken. Så kände han att han varit blöt om fötterna och då förstod han att han hade vatten i ekan. Då sa han att han hade yxa bredvid sig stående, så han plaskade med skaftet bakom sig för att känna hur pass mycket vatten det var i ekan. Men han har räknat fel på det där på något vis, att när han har fått ut nätena så då sjönk ekan under honom. Ja, då skulle han väl simma i land då förstås, för han kunde ju simma. Men han var ju klädd då, fullklädd då. Så han började väl att simma i alla fall då i mörker där och släpa med sig eka och kom i land. Så småningom då och kom upp och började på se sig kring, då konstaterade han att han var på fel sida om Tjärn. Och envis som han var förstås, så skulle han inte nöja sig med att lämna eka kvar där och så gå undan därifrån och gå hem. Utan han skulle ha över eka till Annerstrand landet. Så han sjöv ut henne igen. Och så han började på simma och släpa eka efter sig. Han hade otur så tillvida att länken på eka släpa i vattnet när han kom till land. Och det var en krok ut i ena delen. Den har krokat med en grantöpp. Den fick han på tvära under ekan när han skulle simma över till andra landet. Och det innebar det att han fick slita sig oerhört för att det kom till land. Han kom till land till slut. Men när han skulle gå upp ur eka så förmådde han inte det. Och då började han väl påfundera, sa han när han berättade det, hur det där skulle ta sig ut. Men han kröp upp på land. Han släpade väl med sig eka så gott det gick. Så kröp han upp på land, men han kunde inte ställa upp sig för bena bar honom inte. Men han kröp upp till en tall. Så han hankade upp sig efter den och fick tag med en armen om tallen. Och så skulle han gå runt omkring den där till han kom igång. Blev varm på något sätt. Men det visade sig att hans krafter förslog inte. Utan han hade bara tillvälj på två saker sett sig. Och bli där också skulle han få löv och upp på hjälp. Och han hade ju tur så tillvida att det var en gubbe i en stuga uppe en bit ifrån där som hörde honom. Det var ju inte så sent, men det var mörkt på senhösten då när siken leker. Det är ju i oktober någon gång. Och det var mörkt då. Och vattnet var kallt och han låg där han låg. Gubben kom dit i alla fall och med den ner med sig och de bar hem till i stuga och där bäddade ni ner honom i saft där. Där låg han. Och gumman talade om sen att hon har gräddat pannkakor som hon har ställt in för hon funderade om han skulle vara hungrig. Och han har väl, när hon kom in sen, när de vaknade och kom in där, då var sängen tom. Men han har tagit ett par pannkakor, sa hon, som han har tagit med sig. Han har gått undan med endast i söd och gått hem. Ja. Blöt som han var förstås, han inte med sina blöta kläder. Men han blir inte snuvad efteråt. Ja. Nej. Han sa nog att det var det närmaste som han har varit någon gång. Annars har han nog haft åtskilliga upplevelser i den vägen förstås under sitt långa liv. Hör du, han deltog ju i Vasaloppet ett par gånger. Det gjorde han. Sista gången 1900. Ja, han var 71 år. Jaha. Det rekordet är ju slaget nu. Visserligen, det är ju flera som har åkt med 75 år, 76 år tror jag. Men det hörde inte dit. Var det två gånger han? Han åkte två gånger, ja. Första gången åkte han då 1920. Kunde vara 23. Ja, han var 67 år vill jag minnas. Han var 67 år. Ja, den gången. Och sista gången var han 71. Jaha. Ja, det var ju bra. Han skulle åka när han var 70 år, sa han, men då var han sjuk. Alltså. Han var inte kurant. Annars sjuk var han inte många gånger under, inte många dagar under hela sitt liv. Nej. Det var ytterst sällan. Han sysslar ju med uppteckning och melodier och sådär. Den som läser Forslunds bok om med Dalälven från källorna till havet och den delen som heter Nås, Finnmark och Säfsen, där står det mycket om
dels står det om Viktor Gustafsson en hel del av hans verksamhet. Och dels så står det en hel del melodier som han har samlat och tecknat upp. Så att han var ju mycket intresserad av musik, vad jag kan förstå med. Ja. Utom alla andra intressen som man har hört att han hade. Jag såg aldrig Viktor Gustafsson, men jag har väl sett hans söner så mycket mer. Sin het Ragnar Gustafsson som jag pratade med. Det är med, ja. Det visar sig.